Välkommen tillbaka till skyttebloggen, där doktorn alltid ordinerar med bli. När man skjuter AR-15, då är det lätt att priserna sticker iväg. För att ammunitionen är ju dyrare än vad den var förut. Man kan nästan tro att det är någon typ av konflikt som pågår någonstans. Man kan ju lösa det genom att ladda själv kanske. Alla har inte möjlighet till det. Till exempel jag har inte det. Men det skulle ju kanske vara bra att ha en plattform som liknar AR-15 som kanske är lite billigare att skjuta. Men liksom allting är rätt med vikt och kontroller och sådär, så man kan öva i alla fall. Så AR-15 i kaliber 22. Det har funnits växelsatser ganska länge av varierande kvalitet och det har funkat, vissa funkar bättre än andra. Det allra bästa är egentligen att man får en bössa som är gjord med kaliber 22 redan från början. Tippmann, som om man pratar med mig, för mig så är ju Tippmann, det är ju paintball. Jag blev lite förvånad när jag såg att de gjorde ett kulgevär. Men de har ju faktiskt kommit med ett kulgevär som heter Tippmann M422. Och det är ju en AR-15-plattform i kaliber 22. Och initiella känslan, den är väldigt, väldigt trevlig. Om man jämför med en vanlig AR-15. Visst, den är lite lättare kanske, absolut. Men allting är i metall. Alla kontroller sitter precis där de ska göra. Det är säkringen sitter där den ska och magasinreleasen sitter där den ska. Boltreleasen sitter där den ska. Manöverhandtaget sitter precis där den ska. Och känslan känns som en AR-15. Det känns mer AR-15 än vad jag trodde att det skulle göra från början. Lite disclaimers här innan vi börjar. Vi har lånat den här från Kruttunneln i Järfälla. Vi får inte betalt för det. Och jag har ingenting med Tippmann att göra överhuvudtaget. Så vi kommer att ha en extremt objektiv bedömning av den här bössan. På den här sitter en ljuddämpare. Det kommer inte med bössan. Men det är en halvtum 28 gänga på den, så du kan sätta på vilken ljuddämpare eller minnesbroms som du vill som passar på en AR-15. Och pipan har en räffelstigning på 1/16 och finns i längderna 16 tum och 18 tum. M-look rail, man kan sätta de tillbehören du vill. Free float, vilket är väldigt trevligt med pipan så att träffsäkerheten blir bättre. Siktena, när det är Tippmann rödpunktssikte, det följer inte med. Det som följer med är de här två flip-up-siktena. Absolut inget fel på dem, funkar faktiskt väldigt, väldigt bra. Det är nästan lite Magpul M-bus-känsla på dem. Men då har jag en 1913 rail här som man kan sätta på sikten. Över under beslaget, aluminium. Jättetrevliga. Känns väldigt, väldigt gediget. Inget spel mellan över- och underbeslaget överhuvudtaget. Dust cover, så det inte kommer ner en massa snö och barr och skräp i mekanismen när man är ute och går i skogen. Den har även en brass reflector så att om man är vänsterskytt så får man inte hylsan i ansiktet. Den har en fungerande forward assist. Det vill säga att om hylsan inte går hela vägen in i patronloppet så kan du trycka in den. Varför man ska göra det, alltså jag rekommenderar inte det. För att om den inte åker hela vägen in, då är det antagligen någonting som inte är som det ska. Det är svårt att få ut hylsan sen istället. Men den sitter där som på en AR-15. Manöverhandtaget, precis som en vanlig AR-15. Sen den här ambidextriöst, går att dra på både höger och vänster sida. Lite gulligt att den går inte bak så jättelångt. Men det är en väldigt gedigen känsla. Buffertube. Det sitter ett rekylsystem med fjäder i den här. Med en M4 typ kolv. Nu är det så här att jag vet inte exakt vad det är för AR-15-delar som passar på den här. För det står att den är mestadels mil-spec och de flesta delarna, slutcitat, kan passa på den. Jag vill gärna ta reda på exakt innan jag skriver till er vad ni nu kan byta. Jag kommer skriva på sidan när jag har kollat lite mer noggrant. Det jag är hyfsat säker på, det är avtryckaren. Nu är den här helt okej. Den är på, ja, vi kan ju faktiskt visa. Den är tom. Så det är som, om vi trycker av här en gång. Det är lite mil-spec-känsla på den. Det är ett litet släp. Så är det en vägg och så går den av.
skulle säga runt 2 kilo kanske. Runt omkring där. Det är som en lätt milspäckavtryckare på en AR-15. Lite av det där halvgrusiga försläpet. Ingenting jag stämmer på. Det är väldigt, väldigt lite. Och sen en avtryck på ungefär 2 kilo. Inget fel på den. Det är inte så mycket mer att säga än så. Så vi kan ju gå och panga lite, så ska jag gå och hämta Robin så han kan prova också. Så där, jag lyckades få med Robin här också. Vi har lite mikrofonproblem så vi har bara en just nu. Så jag får typ höja när du pratar. Vi provar, ja, vi får vi se. Precis. Eller så bara skriker det. Ja. Funkar ju också. Vi står här på våran, egentligen vanliga bana. Hela banan är glansis, så vi kommer inte springa så mycket. Vi vill prova att skjuta på lite mål och känna lite hur det känns. Det är härligt att den faktiskt ser ut som en AR-15, magasinet också. Den ser lite småtöntigt ut med. Ja, anyway. Vi kör några skott, så känner vi lite hur det känns. Kör vi. Varför? Det kändes så i alla fall. Okej. Med ljuddämpare så här så kan du absolut köra utan hörselskydd. Det som låter mest, det är ju rekylfjädern. Jag trodde att det skulle låta mer, som att mekanismen det är ju en direct blowback. Så att det är inte gasdriven något, utan den driver ju, rekylen driver bak den. Så att lite av gaserna kommer ju faktiskt ut den här vägen. Fascinerande. Mycket. Otroligt tyst. Kan man ju plinka med i trädgården hemma. Det rekommenderar jag att man gör. Kör till stål då. Okej. Sista skottspärr. Funkar också. Som på en AR. Nej, en fantastisk charm alltså. Helt underbart. Så det här med att träna AR med den här initiellt, det är verkligen inga problem. Visst, rekylen är inte densamma och sådär, men handhavandet, hur man siktar med rörpunktssiktet och allting så. Och sen också, alltså vilken tillförlitlighet. Vi har inte jättebra erfarenhet av 22 bössor eller pistoler annars. Kommer du ihåg? 1911 vi sköt förut. 1911 testade vi. Den kändes ju också bra. Absolut, den känns jättebra, men den var väldigt känslig för ammunition. Vilken typ av ammunition? Vi provar en liten ammunition. Vi provar en annan ammunition och ser hur det funkar, så får du prova. Ja. För det var en liten giggle machine, eller vad säger man? Ja. Det är underbart. När det gäller magasinen, lite kul och lite pinsamt. Egentligen vill jag inte berätta det här, men jag är YouTuber nu så att man måste väl göra det. När jag laddade magasinen förut igår så tänkte jag, vad bra. Det är bara att trycka ner så här. Enkelt och sådär, men sen kände man efter ett tag att vilken tid det tar. De är små, det är litet. Så jag såg inte knapp här på sidan. Och då är det bara att hälla ner. Mycket snabbare, mycket enklare. Tippmann säljer faktiskt en speedloader också. Som man verkligen bara kan hälla ner. Sådär, nu har vi laddat klart. Och det kan vi också visa. Så här ser 10-skottsmagasinet ut som följer med. Kör där, det är mycket roligare. Det är lugnt, tror att jag inte håller bössan så jag tappar den. Det är en airsoft. Ja, men det är det typ. Alltså den är jätterolig. Det är underbart. Det smäller ingenting. Nej. Det är nästan så att stålet är ont. Ja. Alltså visst kan man söka i PC Mini Rifle va? Måste jag kolla. Alltså förlåt. Daniel, du måste också prova. Ja, kamera Daniel, kom igen nu. Lugn dig. Helt underbart. Det är rätt jävla sjukt. Om vi nu hypotetiskt då tittar lite på hur det skulle vara för en jägare. Ja, alltså det är klass 4. Du kan ju jaga säkert ekorrar och smådjur och sådär. För den är ju, alltså den är ju pricksäker. Nu har vi inte skjutit vi ska prova lite på 50 meter och se lite hur det funkar. Och så sista skottspärren också. Så det
Och sen det bara funkar. Alltså inget eldavbrott överhuvudtaget. Sådär, vi provar att skjuta lite på 50 meter också, se lite precision. Nu är det bara att röra på sikte på den här, så ja, då får vi se hur det går. Men vi provar i alla fall. Och det vi skjuter är CSI, Standard Velocity, det är standardammunition. Lite halvdålig på hur 22 ammunition är, men vi kör några skott. Så kolla hur det blev. Så för att vara en 22 så blir jag väldigt nöjd. Speciellt med väskstöd och på sikte. Precisionen är det absolut inget fel på, så kan jag säga. En liten koll bara här hur man plockar isär den, och det gör du precis som en vanlig AR-15. Drar ut manöverhandtaget, vilket är jättekort, jättegulligt. Och så slutstycket. Precis lika lätt att göra rent som en AR-15. Eller svårt om du säger det. Slutstycket är mycket enklare. Det är ju inte lika många delar som en vanlig AR-15. Har du tagit isär och vårdat en AR-15 så kan du ta isär och vårda den här. Sätt ihop den igen. Går bara att sätta ihop på ett sätt. Så du kan liksom inte göra fel. Så. Så vad har vi att säga om Tippmann M422 efter att ha lekt med den en dag? Jag kan inte säga så mycket mer än att det är en fantastisk liten bössa. Jag tycker den är fantastiskt charmig. Den träffar där du träffar. Den matar allting som jag gett den. Vi har skjutit den på 100 skott. Jag har inte hakat upp så ingenting. Sista skottspärren har funkat varenda gång. Maggen matar perfekt. Och träffsäkerheten för att vara 22 tycker jag är väldigt, väldigt bra. Nu hade vi halvdåligt stöd med rör på sikte på 50 meter. Det var verkligen inga konstigheter där. Alla kontroller sitter där de ska. Det känns mycket mer som en AR-15 än jag trodde att det skulle göra. Härligt att den är i metall och allting. Det är otroligt gedigen. Inget spel någonstans överhuvudtaget, som jag sa förut också. Jag skulle definitivt köpa en sån här istället för en växelsats. Så om ni, som jag, inte har alla pengar i världen till att köpa 223 och öva med AR, så helt perfekt övnings-AR-gevär. Eller Steel Challenge IPS Mino Rifle. Helt underbart. Med den här A-Tech-ljuddämparen på kan lätt köra utan hörselskydd. Inga konstigheter alls. Om det är någonting jag skulle vilja ändra med vapnet? Nej, faktiskt inte. Jag har själv aldrig varit ett fan av 22, men nu. Så när vi kom så här långt så skulle jag vilja tacka Kruttunnan att vi fick låna det här geväret. Helt fantastiskt. Och sen såklart alla ni Patreons som i filmande stund är 14 stycken fantastiska individer. Och sen såklart så renerar doktorn alltid mer bli, och glöm inte att stödja er lokala vapenhandlare.